Det är Sofias pengar. Det är Sofias väska. Jag är en mobbare. Sedan ett halvår tillbaka har jag och min bästis och tre killar mobbat en tjej på skolan. Hon heter Sofia. Det är aldrig någon som pratar med henne. Hon har nog inga kompisar. Hej, kolla, kolla, kolla vad som kommer. Tala om trollen liksom. Spia. Sofia. Jag och Katja vill bara be om ursäkt för det med väskan och kläderna. Det var jättedumt. Vi skojade bara. Förlåt oss. Men vi trodde inte vi skulle bli så ledsen. Det är okej. Häng med och ha kul med oss. Nej. Jo men kom Sofia. Kolla, de är jättesnälla. Jo, men kom. Häng kom med hit bort. Kom. Det är jättekul. Hej Fia! Hej! Kommer du? Hur mår du? Hej, vad fin du mår. Bra att Kalle, han tycker du är lite söt. Fia, du röker inte va? Måste prova. Ja! Ja, det är skitgott. Det är skitgott. Ja, kom igen nu. Ta ett loss nu. Ja, ta ett loss nu. Jo, med ett loss. Du dör ju inte av ett loss. Jo, med ett loss kan du väl ta. Jo, kom igen. Vänta. Vi säger så här. Om du tar ett loss så får du en puss av Kalle. Okej? Ja. Kom igen. Kom igen. Låt mig vara! Jag går till toa bara lite. Ja, gör det. Vi har varit vidriga. Speciellt jag. Nu har jag börjat ångra det jag gör. Men jag vågar inte sluta mobba henne. Tvärtom så gör jag bara värre och värre saker. Jag är säker på att om jag skulle berätta detta för någon eller säga det till mina kompisar så skulle de börja mobba mig också. Jag skulle vilja be Sofia om förlåtelse på riktigt. Men jag vågar inte. Ja, så där sitter du. Sitter du och bölar eller? Vadå? Jag fick bara raka ögonen. Sluta. Ja, jag lugnar ner dig. Vi ska dra nu i alla fall. Kom nu. Men kom.